Ja, hej. Hej och välkomna till en helt ny video. Ja, det är lite regnigt ute, lite dålig väder, blåsigt. Men jag tänkte dra igång den här videon, det är fredag idag. Klockan är en del, klockan är bara 9:30. Vi gick upp väldigt tidigt för vi skulle köra vår katt till veterinären. Han hade fått ett bett på ryggen som hade blivit varfyllt och så vi behövde köra honom till veterinären så de fick hjälpa honom. Men jag har börjat använda en app som heter typ YouTube Studio där man kan se lite hur prenumeranterna ser ut och vilka som prenumererar och lite sånt. Ja, och där har jag sett att de flesta som tittar på mig inte prenumererar. Så om ni vill och om ni har lust och ja, om ni kan och så snälla tryck på prenumerationsknappen. För det här var väldigt kul och jag tycker också om ni gillar mina videos får ni trycka på en tumme upp och så. Alltså jag får väldigt lite tumme upp och sådana saker. Och det är alltid kul för alla att se, det gäller inte bara mig, det är alltid kul för alla att se att folk uppskattar min kanal. Eller ja, deras kanal. Ja, och men om ni inte prenumererar, gör gärna det. Och även, ni kan väl kommentera vad ni vill se för videos. Jag vet inte, jag bara gissar vad ni vill se. Ja, men ja, nu har jag pratat väldigt mycket, men häng med mig idag i alla fall. Nu är klockan 11 minuter över 1. Jag dricker lite kaffe. Ta lite lugn. Då så, jag har ju slipat trappan. Jag tycker det blir väldigt snyggt. Och sen ska vi olja den här. Vi får se när vi hinner det. Och se när vi ska ta de sista. Men det där tar vi sen. Vi oljar det här först. Så är i alla fall några trappsteg klara. Men ja, jag ska iväg på ett möte med skolan, det är fredag idag. Och jag har ett möte med skolan idag så det ska vi iväg på snart och ja, jag ska ta det lite lugnt. På ett möte här på min skola här bakom och nu är vi på väg, ja, ska handla lite saker second hand, handla saker till trappan, alltså vi ska olja trappan så vi ska handla penslar till den, så det är det som händer nu.
jag höjer och ligger här och tittar lite på YouTube och dricker lite te och tar lite lugnt. Och middagen är på gång. Middagen är på gång, men vi har varit ute och oljat trappan, så vi har slipat och så idag. Så ja, det är det som har hänt och jag tyckte det blev jättesnyggt. Jag kan inte filma det nu bara. Ja, så vi ses. Nästa dag och nej, men vi var i en affär igår och sen gjorde jag mamma lite engelska, sen somnade jag, sen har jag inte haft tid att filma. Jag är hos pappa nu, mamma ska ja på en fest i Jönköping där hon är uppväxt, och jag kunde inte, eller ja, jag var inte bjuden, så hon ska åka dit och träffa sina gamla kompisar, så jag åkte över till pappa. Jag äter lite frukost och ja, du får följa med mig helt enkelt. Varit ute på stan lite här, jag låg med pappa och jag har handlat lite på TGR och ja, lite så. Så och nu är vi på väg hem i ja, regnvädret. Pappa och Love var på restaurang igår och åt pasta och pizza. Det var jättegott. Och ja, nu har jag ätit frukost och druckit lite kaffe och ni får följa med mig idag, så blir det sista dagen.
Hej. Hej, jag vet inte vad som är med mig nu. Klockan är väl 6 på kvällen. Jag ligger ner, kollar på YouTube. Dricker en kopp te. Och jag är så himla trött. Vänta, klockan. Ja, 20 klockan. Och det, alltså jag är så himla trött. Jag har gjort lite engelska, varit ute och gungat. Och imorgon är skola. Ja, men jag får se hur jag fortsätter den här blocken. Ja, men vi hörs. Hej. Hej, hej, det är nästa dag. Det är lite konstigt ljus här i datorn. Jag avslutade aldrig videon igår. Jag hamnade inte, jag vet inte vad som hände. Minns inte ens. Jag var ute i skolan idag i alla fall och lite så. Och ja, klockan är kväll nu. Typ. Men ja, jag tänkte i alla fall avsluta videon. Säga tack för att ni tittade. Alla ni som tittar som inte prenumererar. Kom ihåg, gör gärna det och lämna gärna en tumme upp och så. Det hade betytt väldigt mycket att få lite nya prenumeranter och fler tumme upp och fler kommentarer. Och gärna kommentera vad ni vill se här på YouTube, för det skulle, ja, det skulle hjälpa mig. Så ha nu en fin dag, så ses vi